de mest konkreta resultat vi har fått genom samarbetet med Janssen har varit i form av vetenskapliga artiklar som vi har tagit fram, bidragit till tillsammans och publicerat. De resultat som vi tar fram och publicerar, de har vi gjort genom att publicera. Har vi gjort det tillgängligt för alla för att kunna använda den kunskap för deras egna förståelse av de olika sjukdomstillstånd som vi forskar om tillsammans och gör allt det här kunskap och information tillgängligt för hela forskarsamhället och alla berörda. Så att det är mest konkreta. Och sen är det förstås att ett intresse för Janssen att använda de resultat för interna bruk för att kunna fatta beslut runt omkring deras olika program. Om det ju kan handla om design av en klinisk studie eller att förstå verkningsmekanismer eller effekt av deras läkemedel för att kunna skräddarsy de här behandlingarna lite bättre för de patienter som kommer vill jag liksom behandla i slutändan.